Caroline Seger, Kosovo Aslani. Senast vi sågs, det var för ett par dagar sedan i Berlin. Förlust i Champions League-finalen mot Frankfurt med 2-1. Känslorna nu så här när ni har hunnit bearbeta dem? Att vi är här nu och att det är VM. Nej, men det är klart att det känns så, att så är det ju när man förlorar en stor match, men som KSSR så det går vidare. Där är nya grejer i för oss just nu, och det är ju att ta sikte mot VM. Du tvingas följa matchen på distans från bänken eftersom du var avstängd. Jag såg det på planen. Hur kändes det att inte kunna vara på planen så att säga? Jag såg det på planen efteråt, men hur kändes det att inte vara på planen under matchen? Ja, klart att det är tråkigt. Alltså, det är de matcherna man drömmer om som fotbollsspelare att få spela. Och, nu har man ju accepterat det och det blev som det blev. Men det är jobbigt att inte kunna påverka, för det är det man vill göra. Och det gör man ju bäst på plan, om inget annat. Om ett par dagar så åker ni på lördag åker ni till Kanada, Toronto. Då kommer ni verkligen kunna påverka. Så här tankar nu, så här ett par dagar innan avfärden. Just nu talar jag bara för mig själv. Man är precis kommit tillbaka till Sverige, så just nu längtar man till man får 2 dagar ledigt innan det drar iväg. Så tar en dag i taget och sen är all fokus på VM. Och du sitter och ramlar så att de får Helsingborg hitta formen, eller? Vad sa du? Du sitter och ramlösa utanför Helsingborg och hittar formen. Ja, det har jag som Kosse. Hon har ju haft lite tajtare schema. Jag har fått lite mer ledigt, vilket har varit skönt och behövligt. Så att, nu laddar vi om och får 2 veckor i Kanada tillsammans, vilket ska bli otroligt skönt att få den tiden också. Ni är här nu för att presentera Billys panpizza, som är då panpizza som är samarbetspartner med PSG här. Men just snabbmat och elitidrottande, jag menar, det är ingen go, funkar den kombinationen? Ja, det gör det. Eftersom att, eller vi vet ju själva att när man kommer hem från träning så är det väldigt skönt att få i sig någonting snabbt. Så på det sättet tror jag att det kommer funka. Samtidigt så är det alltid kul att ha en svensk sponsor i vår klubb. Så det blir nog nice. Så de kommer att skiffla ner en massa pizza nu till den franska huvudstaden? Det är det jag förväntar mig i alla fall. Jag hoppas min frys är full. Vad säger du, Seger? Snabbmat och lite då? Ja, men alltså, för oss är det ju det här, jag tror det handlar mycket om själva samarbetet för Billys och PSG såklart. Jag tror inte det handlar så mycket om att de ska lasta massa pizzor till oss och till Kosse. Till mig, kan de göra det? Men det handlar nog mycket om samarbetet och så, och vi är otroligt glada och stolta över att en svensk sponsor vill vara med i vår satsning liksom. Så det är häftigt att vara svensk och ha en sån sponsor som Billys i PSG.